Hej och välkommen till en ny vlogg. Jag ska sminka mig. Jag ska ha ett teamsmöte om en timme typ. Så jag vill ha lite smink i mitt feja, så att säga. Jag vet inte när den här videon kommer upp, men imorgon fyller jag år. Fina jag blir 29. Herregud. Skulle man inte kunna tro, man skulle kunna tro att jag var 14. Så ung och fräsch som jag ser ut att vara. Så, vad är med det? Det är ju min jobbdag idag. Men imorgon så jobbar Andreas kort dag. Och de var för lite på jobbet så att han behöver åka till jobbet idag. Så jag ska göra mina möten och sen så ska han åka efter lunch. Tillbaka till jobbet. Eller till jobbet, han har inte varit där. Man ska till jobbet efter lunch. Så jag kommer inte ha en riktig jobbdag idag. Jag har inte jättemycket planerat idag faktiskt. Jag har ju då bara detta som är ett psykologmöte efter 1:30. Men det är också genom Teams. Eller på nätet. Så det får ju barnen vara med på skrikandes i bakgrunden. Jag ska prova den här. Anastasia Brow Freeze, lalalala, som alla pratade om. Jag är sist ut i hela världen, men jag provar den och har haft den i 100 år. Och tänkte göra en speciell video på den, men jag skiter i det, för nu vill jag ha den i mitt face. Tydligen ska man liksom gotta ner så här. Oj, känns som att det kom väldigt mycket. Det här är mina brun innan. Så här ser brun ut efter. Oj, det är väldigt stickig, en så hård känsla. Känns som att man har laminerat dem med browlift deluxe. Så får vi se lite vad som händer, hur det torkar, tänker jag. Spännande ändå, eller hur? Jag tog alldeles för mycket produkt på brynen, de håller på att torka nu. Så att, ja. De är liksom nästan, man ser lite crustig ut, men jag får se hur det blir när jag torkar. Men jag kan liksom swipa av det lite lätt. Det här är nya klämmor jag har införskaffat mig för att då få upp håret lite mer volym och locka så när det torkar. Jag skulle egentligen åka till ICA nu och köpa lite grejer innan Andreas sticker och innan mitt möte. Men i och med att mitt hår aldrig torkar nu för tiden, i och med att jag har så mycket produkter och sånt, så får det vara här nu. Så får jag åka till antingen ICA ikväll eller senare. Imorgon fyller jag år som sagt. Det fanns en guldig ballong som är nummer 9. Sen har jag en tvåa här ute som är i silver. Och det är en fågel, ja. Och det här är en fågel. Jag tänkte att det här skulle vara ett, liksom, jag skulle ju blåsa upp mig för Instagram-bild. Ja, men sån influencer är jag, ser ni? Ja, Pippi, ja. Ni vet ju min spindelfobi. När jag pratade med min psykolog för ett tag så kom det en spindel mitt i the session liksom, så jag fick lite panik. Så min största rädsla är typ när man ska ha sådana här teamsmöte eller någonting med människor man inte känner. Alltså min psykolog känner ju mig, så att hon, henne var okej att jag började skrika och typ springa, jag var i panik. Att det kom en spindel här när man sitter här, är det redo. Det känns också så konstigt när man ska sitta i teamsmöte och börja slåss liksom med en flugsmällare. But a girl gotta do what a girl gotta do, right? Alltså gud, jag är så nervös. Ja men precis, så som det går dessa tider i alla fall. Jag funderade på detta på länge och sen kände jag nej, men jag slänger iväg ett mejl, för jag var lite osäker vad man skulle kontakta. Men jag hamnade ju rätt, verkar det som i alla fall. Och har de sista typ 4-5 åren gått över till mer vloggandet, att man får följa med mig i mitt liv. Gick så jävla bra, och det är så gött när man pratar med människor som är trevliga. Vet ni vad? Trevliga människor. Nu ska jag hämta tvätt och sen så ska jag gå upp och baka bullar för Andreas mamma och syster kommer hit idag och ska träffa barnen och typ säga hej och grattis till mig i och med att jag förlorar imorgon. Och då tänkte jag, nybakade bullar säger man ju inte nej till. Mamma gjorde förr i tiden. Jag provar att göra A-stora och några, de här är de slattarna. Och nej, fy fan vad fula de var, de skiter det. Jag provar att göra A-stora i alla fall.
Och här var de lite finare, runda. Sen får vi se. Runda, snurrade. Nu ska de här jäsa, för jag har inte jäst dem innan, så de ska liksom långjäsa nu. Nu ska jag äta gårdagens pizza. Psykologsamtal, möte efter möte, möte. Alltså jag är så viktig idag. Jag har, titta här. Jag har fått världens finaste paket av Andreas lilla syster. With a birdie on it. Hur fin. Så nu ska den stå här. Ska jag fixa i ordning bara så att det ser lite snyggt ut runt omkring också. Nu ska jag pensla these balls. Oj. Big balls. Vad säger pappa? Jag... Jävlar. Nu är de inne i ugnen. Precis så här. Bullarna blir ju... Oh yeah. Det är de man betalar så här 59 spänn för på konditoriet. Här är normal bullstorlek. Sjukaste. Jävlar. Ja, nej, men alltså den blir Andreas andra veckan. Klockan är 8:30. Alltså denna dagen har gått i ett. Jag har haft möte i morse. Sen så hade jag psykologmöte. Det var kaos. Bonnie var kaos. Sen så har Andreas syster varit här. Andreas mamma varit här och firat med lite snabbt. Ska försöka blåsa upp en ballong här. Jag vet inte. Jag tror att det blir för mycket. Alltså det blir för mycket för min hjärna. För att jag har varit helt slut. Sen så har Frans försökt rymma x antal gånger idag. Han har lyckats en gång också. Så jag har haft hjärtklappning för det. Oh shit, den är skit. Hello, it's a fucking two car. Fet. Alltså källare, all ära, när det är varmt ute med bokspelån och det är jättekallt, så är det kallt. Jag, egentligen så skulle jag behövt göra en semifreddo för den skulle jag vara inne i x antal timmar. Men jag är inte sugen på att ställa mig och vispa. Kanske gör det sen, jag vet inte. Nu ska jag i alla fall spela in en ASMR-video. Alltså jag älskar ASMR-videos just nu. Jag är besatt. Och det är ganska enkelt. Alltså det är liksom så här, jag vill inte hålla på och redigera den en massa. Och så. Så jag tycker det är ganska skönt och kul att göra en sån här ASMR video och sen bara slänga upp på tuben. I kind of like that actually. Kör lite soft. Så nu sätter vi igång. Okej, filmen är inspelad. Nu ska vi bara se hur den blir ljudmässigt. Nu får jag hänga där. Ljudmässigt och... Så ska jag hålla på att rendera den. Jag glömmer säga att jag håller på med den här Mandyskin IPL-grejen. Det är den jag gjorde i morse. Det kommer ju komma. Jag vet att jag kommer få fråga när det. Det kommer komma en video när jag liksom gör en review helt. På om det är någonting som är bra eller inte. Ja, för det där sushi khan typ till exempel. De kan ju bara beställa en kvart innan. Nu ska ni få se hur min lilla fjantiga bild blev. Så här. Det där har min fågel och det hänger en fågel och så står det sig nya. Sen ska det komma på lite annat färgat filter. Men det gör jag i telefonen för jag har dem sparade där. Nu ska jag försöka hitta en thumbnail. Hade jag varit 31 år så hade jag kommit i näst sista ledet. Det är många som frågar vad ASMR betyder. Jag vet knappt själv vad ASMR betyder. Det är ett jättekonstigt ord. Men det är att hjärnan typ tycker om olika ljud. Det kan kicklas till lite hjärnan. Det kan bli sån tingles, som det så heter. Att det liksom stimulerar hjärnan. Man blir oftast avslappnad, lugn. Kan hjälpa mot lite kanske ångest eller
Jag bara behöver sova. Jag lyssnar alltid på ASMR när jag ska sova. Alltid. En del tycker om lite klabbande ju med rösten. En del tycker om när man kan slå på olika saker. Rör på olika saker. Det finns massa grejer. Så sök på ASMR. Prova det om det är någonting för dig. För mig har det hjälpt jättemycket i alla fall under tiden. Alltså när jag mått dåligt, haft ångest och bara liksom varva ner, så är det alltid ASMR jag lyssnar på. Det är jag som håller på att slänga paket här till mig. Bakom mig. Så jag får inte kolla. Jag ska köra mask idag. Jag har inte kört mask på typ ett halvår. Här är Filorgas Oxygen Glow Mask. Den här borde jag slänga, tror jag. Den är gammal. Jag tänker att jag sätter den på ansiktet. Klockan är ändå snart 11:30. Och sen går jag ta en knäckemacka. Jag skulle ta en billys, men jag sket det. Så jag tar en knäckemacka, tror jag. Min födelsedag imorgon, jag är inte den som gillar att fylla år. Men jag har bestämt att jag måste börja lära mig att gilla att fylla år. Snälla, det är liksom min dag. Ja. Jag fick ju de blommorna av Andreas syster då. Sen fick jag 3 stycken sticklingar. Eller 3 stycken, vad heter det? Palettblad och ansiktsbehandling av Andreas mamma. Jag har aldrig varit på ansiktsbehandling i mitt liv. Så det här är jättevärdefullt, Andreas. Och man brer smöret på denna sidan. Inte den. Så, bara så ni vet. Det är så kul att sådana grejer kan uppröra folk och typ göra så att folk nästan till blir riktigt jävla krigsförbannade på varandra. Jag gillar mycket smör. Sen har vi Prigott, det skulle ju egentligen stå framme en liten stund innan, men det är inte någon bergat sign på det. Han bara paket jag kommer. Ooh. Well, hello there. Ivy. Det här är Frans. Och vill jag få någon? Jo! Alltså vill jag få 2 kinder? Står inte med mig. Hallå, jag som förlorar. Den här har jag. Jag har inte provat den än. De här har vi provat, så de använder vi flitigt. Det är SPF-skydd. Men den här vet jag inte vad det är. Va? UV Heat Hair Moss. Måste man ha sånt på håret? Har jag varit så dålig aldrig... Äntligen sommaren och värme här, då var det viktigt med solskydd. Funkar både som volymgivande stylingprodukt och så ett långvarigt UV-skydd. Den ska jag testa. Tack så jättemycket. Jag vet inte hur vi uttalar Evi. Jag vet inte. Alltså när man har tänt här inne, och så, jag vet inte om ni ser, men det kommer en jäkla massa så här. Hello there. Fjärilar skit på fönstret som bara vill komma in. Ni får se lite imorgon typ när jag ska baka, tänker jag, eller så. Nu ska denna morsa gå och lägga sig. Yes, imorgon är 29. God morgon från en fräsch 29-åring. Varmt lite Nutella här. Jag gör Nutella som med Freddo. En sån här standardgrej som jag alltid gör, väldigt ofta i alla fall. När jag verkligen inte har inspiration till att komma på något annat, så är liksom, alltså som med Freddo, alltså det är så jävla gett. Men ibland så får jag sådär, åh, jag ska göra en stor tårta. Nu kände jag inte tårta, nu känner jag att nej. Fem av färdiga marängottna. Har ni inte gjort som med Freddo innan, jag kan ju dela något recept. Så jag kan ju rätta huvudet nu. Men jag kan hitta något recept och slipper skriva ner något. Jag kan ta sönder. Wow, det jag gör nu är att jag häller ner maräng i en av byckorna. Ut så här. Sen så häller vi ner Nutella. Samtidigt som man rör om så att det liksom bländas. Det är ju mer Nutella desto bättre, skulle jag säga.
täcker inte denna helt, men det gör inte så mycket. Nu häller vi på det här. Sen brukar jag ta lite Nutella-klumpar och klicka i. Det blir lite som skrattgömmor. Det är nämligen så här att också, det kan jag tipsa om redan nu. Gillar man Nutella så kan jag tipsa om att frysa in lite sån här Nutella-klickar på en bakplåtspapper i frysen. Och sen suga som en liten karamell när man är riktigt godissugen. Det blir lite som sagt, insidan på nogger. Sen när den här fryst så brukar jag riva lite dubbelnogott på. Men folie på och in i frysen i 5 timmar. Jag har gått några timmar sen sist. Andreas lilla syster kom hit, så jag lyckades faktiskt somna till när jag skulle natta fram. Men jag sov typ, alltså bara sådär. Det är 10 minuter kanske. Men nu ska jag bara få på. Nu ska jag prova den här grejen igen. Jag råkade ju ta alldeles för mycket förra gången. Och jag, som sagt, det är bara min familj som kommer idag. Så att jag har hållit på och städat lite snabbt nu. Bara för att funda lite det värsta. Men jag kommer liksom inte hinna mer. Och mamma och de vet om att det är kaos i mitt hus. Så mamma och pappa, jag ber om ursäkt att jag inte gör det finare för er just nu. Men, nej. Jag fick i 40% av Andreas, så fick jag strumpor. Yale Dorman, alltså. Vi har länge funderat på att skaffa sån här dörrhandtag med kod, och så låser sig den automatiskt när man stänger, kan man ha inställning på. För nu har det hänt 2 gånger att jag har råkat glömma låsa dörren och Frans har sprungit ut. Så här är det. Och så är det någon kod. Man slår i kod så låses dörren så man slipper nycklar och sådana grejer. Så den är jag faktiskt väldigt tacksam över för att den ska sättas upp. För att Frans just nu, jag ska gå lite snabbt in på det. Han är ju liksom 2 och vill gärna prova livet. Och inte lyssna på sin mamma. Men det är ganska jobbigt faktiskt. Han just nu är väldigt inne på att han ska rymma. Och han springer ifrån och skiter i totalt. Och liksom kommer en bil, han ignores it. Han bara springer liksom rakt upp på gatan. Så att det är lite kämpigt. Och likadant när vi är på vår baksida så har vi liksom grind åt ett håll. Sen har vi liksom öppet till grannarna, för vi har ingenting mellan våra tomter. Så igår ville han ju bara springa runt och rymma hela tiden. Och när man har vilja också som man ska springa efter. Så att jag hinner liksom inte alltid. Så nu är så här frågan hur vi ska sätta staket eller inte. Jag vet att det är ett staket jag vill sätta. Men det är svindut, plus att då är det plankor som ligger. Och då kommer han väl alltså klättra på det. Men jag känner att någonting måste han ju få lära sig i livet. Att man inte gör. Jag vill inte ha stående plankor. Och jag vill inte liksom lägga pengar på något dyrt och provisoriskt. För att det är jättelångt. Alltså det är, vad kan det vara, 25-40 meter? 25-40 meter, jag vet inte. Jag har inte koll på sådana här. Men långt, så det kommer bli dyrt plank liksom. Jag vet inte. Det tar musten ur mig. Och det tar musten ur mig också att han är grinig och gnällig och tjurig hela tiden. Man orkar liksom inte, man är helt slut. Och jag är, jag vet inte om jag har nämnt detta, jag kommer inte ihåg vad jag nämnde igår. Jag kommer inte ihåg grejer, jag vet att jag bör, jag pratade med min psykolog om detta igår. Jag är hjärntrött. Jag tror att över de här, det har varit över 2,5 år liksom som jag inte har sovit på. Jag sov ju inte under graviditeten med Frans liksom. Så att över 2,5 år har jag inte sovit ordentligt. Och jag har väl typ vetat om att jag är helt jävla slut. Det vet jag ju. Men nu börjar ju faktiskt utmattningssymptomen komma. Och jag försöker slå bort dem lite. Jag är rädd att när semestern kommer och Andreas är hemma, att det då det kommer slå till och att jag blir sängliggande. För jag vet ju om typ så nu när Andreas syster kom. Jag skulle bara gå in och lägga Frans. Så fort jag vet att någon hjälper till med barnen, så är det som att någon tog min ventil och all luft åkte ur mig liksom. Så att sen då ha en son som just nu testar gränser. Jag är helt slut. Jag kommer inte ihåg grejer.
Jag stammar, jag kan inte prata, jag är slut. Ja, det var ju någon som var vaken. God morgon. Min psykolog sa ju att jag kanske ska ta de här symptomen på allvar. Och inte bara slå bort dem. Och jag förstår det. Jag vet, jag har ju varit utmattad och deprimerad för. Men jag mår bra psykiskt. Alltså jag är liksom glad, jag känner mig woho ändå så. Men woho, känner sig mamma. Så att det är liksom inte deprimerad, utan det är mer helt jävla utmattad slut. Mm. Ja, mamma pratar med kameran. Så att sagt, jag mår bra annars, förutom att jag är helt slut. Och det är så jobbigt, för att jag kommer inte ihåg saker. Jag stammar, jag kan inte få fram ett ord. Ibland så kan jag börja prata med Andreas till exempel, och sen slutar jag. Och han är sån här, jaha, vad är det mer du vill säga? Jag typ slutar en mening och då känner jag, nu orkar jag inte prata mer. Det var som att jag påbörjade någonting som bara, vet du vad, skit i det. Den som vet, ni vet ju precis vad jag menar. Men jag tror att de här åren av sömnlöshet har nu börjat komma kapp mig med stora kliv, snabba kliv fram. Och jag är inte riktigt redo för det. Alltså, kolla på något sötare. Tjejen, hallå? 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 Vilja, tack, tack. Tack, tack. Nej. Nej. Pizza? Nej. Yeah. Jag ska till frisören! Sist jag var frisören var 2019. Tack så hjärtligt! Abby! Fågel. Allt med fåglar på. Jag tror det jag hittar. Fågel. Det bästa är att hitta. Jävlar. Nej. Hur fet kopp. Ja, det är en som man dricker ur. Det är mammas mugg. Ja, men inte Frans, mamma. Nu blir jag så här trött igen. Så vet ni vad, för att det inte ska bli massa konstig negativitet och jätteslut i huvudet, Nathalie, så vi tack för att ni kollade.